från Schweiz. Här är Göteborgs bidrag av löpare till EM i Zürich 2014. Och vi är uppe i San Moritz på höghöjdsläger. Det är väldigt skönt att vara här uppe i lugn och ro så man kan vila så mycket som man behöver och verkligen fokusera och kunna tända till inför den prestation vi ska göra nere i Zürich. Ambitioner med EM är för mig självklara då jag är nummer ett i Europa och har varit det en liten tid nu. Så jag går för guld och inget annat. Min säsong började väldigt bra med att slå personligt rekord med 5 sekunder och ta det svenska rekordet. Och sen har det flutit på väldigt bra. Jag vann lag-EM vilket var väldigt stort för mig. Och sen när jag var med och debuterade på Diamond League i Glasgow så gjorde jag ett kanonlopp och slog personligt rekord och krossade det svenska rekordet med 10 sekunder. Så det var en otrolig glädje och den vågen rider jag fortfarande på. Träningen i St. Moritz började med en tuffare uppbyggnadsperiod där jag körde längre och hårdare intervaller. Körde även ganska tuff styrka, men så har vi försökt att lätta på det sakta men säkert. Och häromdagen så var jag nere i Italien på lågland så jag verkligen kunde pusha på och köra lite snabba intervaller och förbereda mig för det kommande försöket och finalen som jag verkligen ser fram emot. Det ska bli otroligt kul att få ställa sig på startlinjen och pirra i hela kroppen när jag bara tänker på det. Detta är ju mitt första mästerskap som senior. Så jag tänker att jag har väldigt mycket att lära mig, men min ambition är att försöka slå ett nytt personligt rekord. Och det skulle kunna räcka till att gå vidare från försöken, och det vore jättekul. Jag kvalade till EM på världsrundspelen och sedan dess har träningen rullat på väldigt bra. Och jag har haft ett jättebra läger här uppe i St. Moritz. Så nu är jag nog så förberedd som jag kan vara. I början av läget så tränar jag ganska mycket men inte så hårt. Lite mer grundträningsaktigt. Och sen har vi efterhand kört mer tuffa intervaller och vi har varit nere på låglandet på gången och kört båda kvalitetspass. Kom igen nu då! Jobba med armarna, kom igen! Det är Lindy. Min målsättning för EM här i Zürich är att prestera så bra som möjligt från mina förutsättningar på den tuffa banan och göra en bra insats för laget som jag har på Europacupen i maraton. Jag kvalade in här i Rotterdam i Holland i mitten på april genom att göra 2:20:53. Träningen hemma i Sverige jag har gått bra. Jag har tävlat någonting med en lag-SM och varit lite uppe i Norrland på ett träningsläger.
Sen här då, 1 augusti så åkte jag ner till Zürich och tog bilen vidare hit till St. Moritz. Och meningen var här att komma upp hit, vara här i 2 veckor, släppa på träningen, komma bort från lite av den här stressen som finns hemma när man jobbar liknande. Och helt enkelt toppa formen. Träningen här nere har gått väldigt bra över förväntningarna. De flesta kvalitetspass har vi gjort nere i Italien. Och tiderna ser riktigt bra ut. Så jag känner att det är ett gott slag inför EM-maran här på söndag.